Välkomna till Studio SFC. Vi har precis avslutat matchen mot Halmstad som dessvärre slutade med en förlust. Vi kommer däremot inte att prata om matchen utan det tråkiga beskedet att Özkan Melki Michel tyvärr har lämnat klubben. Jag har med mig Jan Grigo i studion och vi kommer tala lite om detta. Häng med! Välkomna. Ja, Janne, vi möttes av ett väldigt tråkigt besked idag angående Özkan Melki Michel att han avgår som manager för klubben. Var det någonting ni hade fått veta i förväg? Nej, för min del så kom det faktiskt ganska spontant. Så att det är ingenting jag räknade med att han skulle... Han kanske har själv gått och funderat på det här länge. Det måste han nästan ha gjort om han ska vara så spontan som det såg ut idag. Men jag tror inte det var så spontant. För oss kom det ju ganska spontant. Men jag tror han har suttit och grubblat på det här innan. Mm. Det kom ju lite som en chock för allihopa. Är det någonting som kan göra att han kommer tillbaka eller har han lämnat? Det är väl tråkigt att konstatera det. Men jag tror att känner jag Özkan rätt så finns det nog inte en chans att han kommer tillbaka. Även om jag skulle önska det. Mm. Hur tog spelarna det här beslutet? Jag hade ett möte med spelarrådet idag. Det är klart att de känner sig lite chockade. Något annat hade varit konstigt. Jag tror inte riktigt att Özkan hade framhävt sitt beslut innan på något sätt alls. Så av den anledningen tror jag liksom att det kom nog ganska chockerande. De blev nog ganska chockade över det beslutet. Men det är inget annat att göra åt än att köra på som vanligt imorgon, vilket de kommer göra 10:30. Vi ska nog ha ett litet möte med dem innan dess. Och sen så kör Kleber och Ristich som vanligt imorgon. Mm. Det har ju ryktats om att Kleber har varit på väg till danska ligan och Vejle. Hur ser det ut med Kleber nu? Kleber har haft en dialog med Vejle nu i snart 1-2 veckor. Så vi har ju varit medvetna om det. Det är nu de senaste dagarna som det har kommit ut i media. Det är ingenting som är klart med Vejle. Så... Men det är klart att det är en helt annan situation för Klebers del nu. Så vi får se. Men så som vi har bestämt nu är att han och Ivan kör tills vidare. Okej. Men hur känns det att ha kvar Kleber nu där han i princip var på väg till Vejle så att säga? Hur känner han inför det här? Det kan egentligen bara han svara på. Jag vet faktiskt inte. Jag hade ett snack med Kleber och Ivan idag. Och de känner ju samma. Det är ganska svårt att klä i ord vad de känner efter en sån här grej. Jag tror nog att alla känner en väldigt så tomhet just nu. Absolut, inte minst jag då. Men och delvis på grund av att jag gärna vill se Özkan köra med oss. Så det känns konstigt att han inte skulle göra det. Men jag hoppas innerligt att han på något sätt skulle omvärdera sitt beslut. Men som sagt, om jag känner honom rätt så blir det inte så. Mm. Men hur går klubben vidare efter det här? Kommer det vara någon styrelsemöte när kommer sitta och diskutera? Eller hur går vi vidare? Styrelsen kommer förmodligen att ha, eller jag vet att de kommer ha möte imorgon då. Men från spelarkommitténs sida och jag som sportchef så är det klart att vi kommer föra dialog om det här. Dels ikväll förmodligen och även imorgon. Men det som vi har bestämt just nu och som jag även har meddelat spelarrådet det är att Kleber och Ivan kör tills vidare. Så får vi se hur vi går vidare med det andra sen. Det har ju varit mycket, jag vet att du fick väldigt mycket samtal och så från media som ville veta. Men så vitt jag vet så var du ju inte med på presskonferensen och fick höra lite efteråt. Men hur kändes det liksom att få veta det här så här lite i efterhand? Nej, men jag fick inte veta det i efterhand. Nej. Vi fick ju veta det innan han skulle till presskonferensen. Okay. Så att Özkan meddelade sitt beslut i omklädningsrummet direkt efter matchen. Mm. Och där var jag med. Så jag visste ju om det här innan han gick till presskonferensen. Sen vad han sa på presskonferensen har jag ingen aning om. Mm.
För jag såg att han gick iväg mot spelartunneln precis innan domaren blåste av, eller direkt när han blåste av i princip. Då hade han kanske redan bestämt sig. Som sagt, jag vet inte när han har bestämt sig, men jag tror att Özkan må vara en känslomänniska, men han är inte liksom, han är inte dum, utan han har suttit och grubblat på det här förmodligen under en lång tid. Han har varit med i mycket, mycket tuffare situationer än det här. Så att det finns säkert en hel del bakom hans beslut, en hel del fundamenta. Och kruxet är ju kanske att det har kommit just idag, att han tog liksom det, att det gnistan bara rann av idag då, på något sätt. Men vi vet ju alla att han vill klubbens bästa och att han brinner jättemycket för den här klubben. Och det är ju väldigt tråkigt då att en av de största eldsjälarna för den här klubben faktiskt har lämnat oss. Men kort och gott då, han har lämnat och vi går vidare och ska resa oss efter det här. Och försöka göra det ännu bättre. Absolut. Då tackar vi så jättemycket och då möts vi i nästa hemmamatch där vi möter AIK.